allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. I dagens video så blir det en ny adventskalender-unboxing-video. Och som ni ser så har jag utsläppt hår nu, men jag klippte mig igår. Än så länge är jag inte besvärad av det, men man vet aldrig, jag kanske sätter upp det sen i tosp. Jag har satt upp hårspännen här på sidan för att liksom bara få bort det från ansiktet alltså. Men i alla fall, så i dagens video ska vi öppna Rituals lilla adventskalender, Classic heter den då. Och jag har köpt den på Kicks. Ska man köpa den på Rituals så måste man köpa den online. Där kan man tyvärr inte köpa den i butik. Vill ni köpa den i butik hellre som jag då måste göra, så kan ni köpa den på Kicks eller Lens. Men den kostar i stort sett samma pris på alla tre. De butikerna, så att säga. Och den kostar 899 kronor. Ja, 900 spänn typ. Och den kommer alltid så här sålt ut som en fin present. Det är en slibra som jag ska dra bort. Och det är en 24 dagars. Är det. Och ja. Som ni nog vet så är ju Rituals ett skönhetsmärke, som är lite sådär halvdyrt märke typ. Så det är ju därför att adventskalendrarna är ganska dyra. För att märket är ganska dyrt. Så jag ska ta bort den här sliven nu då. Jag har den här sliven som jag drar bort nu. Här är själva adventskalendern, ganska stor som sagt, och i den billigaste, den minsta Rituals adventskalendern så är det stort sett bara minis, jag är ganska säker på, ja, som jag kommer ihåg som förut. Och det här är en sån adventskalender som jag köper varje år, för att Rituals, jag älskar Rituals märke. Men deras stofter på produkterna kan vara ganska starka, så att var lite försiktiga ifall ni är känsliga mot det. Så. Jag kommer inte kunna visa den kanske i bild ordentligt här, men ni kan se lite grann i alla fall här. Och jag har en pincett, för det här är en sån här adventskalender med klassiska luckor. Och sen har jag en korg i alla såna här videor där jag lägger produkterna under videons gång. I slutet av videon gör jag alltid en sammanfattning, visar allt som kommer med i kalendern och betygsätter också mellan 1-5. Men nu börjar vi med lucka nummer 1 som alltid. Var är den då? Här har vi ettan. Den längst ut till vänster. Vi får se om vi kan. De har såna här grejer man kan få tag på också, som man så lättare att öppna. Lucka nummer 1. Då har vi det första adventljuset för första söndagen i december bara. Och doften är, jag ska se vad det står här. Smooth violet. Så ser det ut. Jag tyckte inte om den doften. I luckan så står det alltid text på alla luckor. Eller i luckorna. The first Sunday. Warm your heart and soul with the fragrant notes of violet and sandalwood by lighting this candle on the first Sunday of December. Advent mini candle, private collection, smooth violet. Ja, det är ett miniljus såklart, för de har ju större storlekar också såklart. Men som sagt, det är i stort sett bara minisolekar i den här. Minsta, billigaste av dem. Så det var lucka nummer 1. Vi ska ha lucka nummer 2 nu. Var är den då? Lucka nummer 2 är längre här ner. Här i centrum, men det är här längre ner. På den nedersta raden. Ganska stor lucka också. Eller ja, avlång rätt sagt. Den är jättestor. Ja. Oj! Det här måste vara någonting nytt. För den har nog inte kommit med i den här ganska förut. Jag har inte sett den här.
i den här adventskalendern tidigare. Vad är det här då? Det här är... Serien är The Ritual of Sakura. Ah, det är handtvål. Blossoming Handwash. Hur mycket det här är? 110 ml. Står det 110 ml? Ser inte. Ja, det är 110 ml. Det är faktiskt något nytt, för det har aldrig kommit någon handtvål med i den här förut. Så de har gjort lite roliga förändringar här. Det var kul. Så ser den ut. Handtvål. Kommer absolut att använda den. Ljuset kommer jag kanske inte använda. Det kanske jag kan ge bort något. För jag använder inte doftljus längre. Jag har inte använt riktiga ljus på typ 5-6 år typ. Det var lucka nummer 2. Lucka nummer 3 ska vi ha nu. Då har vi denna. Det är lite svårt att se här. Femman är där, 4 där, 9 där. Där har vi 3. Det var för nära helt enkelt. Var precis bredvid så. Ja. Jag måste ha pincetten tror jag. Okej, nu. I lucka nummer 3 så har vi... Det här är också en ny produkt. Ja, det var en till handtår fast en annan doft tror jag. Jag får lägga ner den här helt enkelt. Det är lite svårt att ha den stående. Så ni får ursäkta. Men annars blir det så svårt att få ut produkten. Ska vi se. Och det var ändå svårt att få ut den ändå. Men kom ut då. Nu. Nej, handbalm. Så det här är en handbalsam, alltså en sorts handkräm då. Det är också från serien The Ritual of Sakura. Flowering handbalm. Cherry blossom, rice milk and cherry blossom. Så alltså körsbärsblomma och rismjölk är själva doften då. Och det är 85 ml. Fin flaska. Det är bra att det är pump också, tycker jag. Den var också ny. Jag har inte sett den förut i den här kalendern. I 10 år. Så det är kul att de gör lite positiva förändringar. Nummer 4 ska vara nu då. Den är längre upp. På den översta raden. Oj. Jag saknar lite den här. Okej, det här har jag sett förut. Det brukar vi få. Det här är... I nummer 4 så har vi... från serien The Ritual of Namaste. Conscious Skincare. Purifying Charcoal Wonder Mask. Alltså det är en sorts ansiktsmask då. 10 gram. I kärnform. Så då är det några spatter som man ska kunna få upp till detta. Eller? Här. Så står också på baksidan här hur man gör. Så det var det som var i lucka nummer 4. Jag är inte säker om det här har kommit med i den här kalendern förut eller inte. Okej, lucka nummer 5 är precis bredvid. Ska vi se. I lucka nummer 5 så har vi, jag tror det är den klassiska duschskummet som vi brukar få. Men det här är en annan, jag kör vad det gäller. Det är en annan serie. Tulip and Japanese Yuzu. Foaming shower gel, ja exakt, skum duschgelé då. Så det blir liksom till skum när man får, när det blir, kommer i kontakt med vatten så att säga. 50 ml, så det är en mini då. Alla saker vi kommer få här kommer ju vara i mindre storlekar. Men det räcker ändå ganska länge ändå. Så ser den ut. Se vad jag... Ja, det doftar verkligen tulpan, för det är ju tulpandoft. Okej, det var ju lucka nummer 5. Lucka nummer 6 då, vad har vi lämnat? Den här borta. Ska vi se här. Här är säkert någon. Ja, nej, där kanske någon mask kanske. Kolla. Det är från serien The Ritual of Karma. Overnight Body Mask. Och det måste vara något nytt, för det har aldrig kommit i den här kalendern förut. I den här minsta. Det är en, alltså... nattkroppsmask. Så den ska, kan man också applicera på kroppen på kvällen. Och det är
40 ml. Så jag vet inte hur länge den räcker, men det kanske räcker 2 gånger kanske. Så ser den ut. Jag känner igen doften av Ritual of Karma, så att den är helt okej. Den doften alltså, från den serien. Lucka nummer 7, vad har vi den då? Nummer 7, var är du? Där har vi sjön, den är i mitten. Lucka nummer 7 så har vi en sån här skrubbhandske. Den har vi nog fått förut tror jag. Jag använder inte sånt, men ja. Så. Det är väl okej att få en sån. Det är kul för dem som använder sånt. Som, de blir nog glada när de får en sån. Men det hade varit bättre om det var det 2 stycken. Ja. Okej. Lucka nummer 8 är precis bredvid. En liten mindre lucka. Så det är nog förmodligen nästa adventkurs. För andra söndagen. Så vi kan läsa här bara lite snabbt. A second Sunday. Fragrance your home for Christmas with a... an enticing combination of juicy ripe Italian fig, Chinese orris and a fresh spicy clove accord. Form av fikondoft då. Så ser det ut, det här ljuset. Och det luktar lite bättre tycker jag. Det luktar ganska gott. Just. Det var lucka nummer 8. Jag kommer kanske inte läsa i alla luckor då, men i vissa kanske jag kan läsa. Lucka nummer 9 är längre ner. Så i själva där. Det är lätt att se här. Lucka nummer 9, där har vi från serien The Ritual of Arvida. Vänta, jag måste ta pinsetten för att kunna få ut tuben här. Men gud vad det är svårt att få ut dem. Nu. Okej. Okay. Det är alltså... Ah, det är shampoo. Nourishing shampoo. Argan oil and shiitake. Det är 70 ml. Det räcker kanske 3-4 gånger kanske. Går lite på längden på ens hår då. Helt enkelt. Nu har jag ju så här halvlångt hår så det räcker kanske i alla fall. Minst 3 gånger tror jag. 3-4 gånger kanske. Det var lucka nummer 9. Och jag kan läsa också hur stor luckan är. Rebalance your hair's health with the intensely nourishing benefits of Ayurvedic ingredients. Ja. Lucka nummer 10 då. Det har vi... Vad är den då? 10, jag såg ju den här. Här. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10. Och där har vi också samma serie. The Ritual of Ayurveda. Ja, det är balsamet. Det är bra att det kommer precis dagen efter det. Så det är bra. Och ja. Det är också 70 ml. Men jättebra att få både shampoo och balsam. Också i samma serie också. Det tycker jag är bra. Men det var bara en annan färg på den tuben bara. Och i den luckan så står det. A Christmas combo. Enjoy part 2 of your Christmas surprise. With a matching the ritual of Ayurveda volume boosting conditioner. Okej. Okay. Lucka nummer 11 då, ska jag ha nu. Vad har vi den då? Hallå, 11. Där. Den är lite mer smal lucka. I lucka nummer 11 så har vi... Här står också. Twinkle, twinkle. The three-in-one micellar water... Cleanses, tones and removes makeup and impurities in one step. Att in micellärvatten. Det har man nog aldrig fått förut tror jag heller i den här. Så det intressant. Lite kul tycker jag. Så en liten gullig flaska med micellärvatten. Det är 30 ml. Men det räcker ändå några gånger. Man behöver väldigt lite. Så. Där var den och det är... I, oh gud, vad är det för serie? Det är The Ritual of Namaste-serien. Okej. Okay. Det var lite kul att de har gjort lite positiva förändringar. Okej, okay. Nu är vi inne i halvvägs i kalendern. Lucka nummer 12. Den här uppe. I lucka nummer 12 så har vi... Där har vi... Ska vi säga... The Ritual of Karma-serien. Hydra Boost, Instant Care
hand lotion. Okej, en lite tunnare handkräm helt enkelt. Och i den luckan så står det Mary Hand Massage. Soothe and soften your hands with a 95% natural origin formula. Featuring the new hydro complex lotus flower and white tea. Det är alltså det som är doften bara på den här handkrämen helt enkelt. Okej. Och det är 50 ml, det räcker ganska länge. For all skin types. Så ser den tuben ut. Då har vi två olika handkrämer. Men jag har extremt torr hud så jag kommer använda upp dem antagligen. Det kommer inte vara så svårt. 13 är ganska nära här så att, då kör vi nummer 13 nu. Det är en väldigt liten lucka. Okej. Be Mary, a reason to smile thanks to our brand new innovation. Exquisitely pure cleansing bars designed for bath, hair and body. Okej, det här är alltså en... Det här är alltså från serien The Ritual of Mare. Shampoo and body bar. Alltså då kan man använda både som en hård tvål för håret och kroppen. Sweet orange and cedarwood i själva doften. Sen en liten en. Det räcker nog typ två gånger kanske. Det var lucka nummer 13. Det var också en ny produkt för den har jag inte sett den här kalendern förut heller. Så. Kul att de gör lite förändringar faktiskt. Det är många kalendrar som inte gör jättemycket förändringar. Och det, jag tycker det är lite tråkigt när de inte ändrar någonting. Lite ändringar kan faktiskt vara kul. Okej, lucka nummer 14 ska vi vidare till nu. Den är precis bredvid. Så, också en smal lucka. Och i den luckan så står det... Gorgeous on the go. Don't forget our miracle wipes when you travel home for Christmas. Ja, det är såna här våtservetter då. Ja, man blir inte jätteglad av dem. Men de brukar vi få faktiskt. Och det är från serien The Ritual of Namaste. Och ja. Det verkar inte vara något speciellt doft på dem. Jag vet inte hur många det är i här. Det borde ju stå också. Men ja. Där har vi våtservetter. Men kan ibland vara bra att ha. Okej, lucka nummer 15 ska vi ha nu. Vad har vi den då? 15, vad är du? Där har vi 15. Det är nog adventljus nummer 3. Och här står det The Third Sunday. A sparkling, scented sensation of jasmine citrus notes. Peony and muguet. Jag vet inte om man uttalar det. Sandalwood adds elegance. Ja. Sweet jasmine är alltså själva doften då på det här. Det är inte min favoritdoft kanske. Oj. Men ja, alla har ju olika... Men gud vad det var svårt att få upp det här ljuset. Nu. Så. Så ser det ljuset ut. Doftar ganska okej ändå. Inte jätteäckligt. Inte jätteäckligt doft i alla fall. Så det var lucka nummer 15. Så var 16. Den är ganska nära här i mitten. Ah, det är nog lagerfilen som vi brukar på. Nej, vilken tur det var inte det. Okej, här står det Festive Fragrance. Enjoy the merry and energizing vibes of Ritual of Mare. Hair and body mist, no matter where you are. Ja, det är sån här hair and body mist. Ja, men sånt gillar jag. Nu ska vi se så att jag får just den här också. Mm. Bra. Och... vad är det för doft? Ja, just det. Sweet orange and cedarwood, ja. Mm. Så ser den ut, en sån liten gullig... Hair and body mist. Jag använder sånt. Så att den kommer jag absolut använda. Ställer den där. Det var lucka nummer 16. Nu ska vi ha lucka nummer 17. Vad har vi den då? Den är...
är det ju nummer 17. Hallå? Det är inte lätt att se det. För den här designen här. 18 har vi där. Har vi sen. 23 där. 20 där. 19 har vi där. Vad har vi nummer 17 då? Det var ju inte lätt att se, kan jag säga. Jag letar. Där har vi det. Det är lite svårt att se på den här designen, därför. Okej, okay, nummer 17. Då har vi A Holy Miracle. Repair your hair while your daydream of Christmas miracles with our Keratin Recovery Hair Mask. Ja, det är en hårmask. Den brukar vi få. Den har jag kommit förut, vet jag. Och Keratin and Argan Oil. Och den är 20 ml. Så det är bara en pytteliten. Det räcker kanske ett par gånger om man har tur. Det beror på hur länge på håret som sagt då. Det var lucka nummer 17. 18 har vi precis ovanför. Ska vi se. I lucka nummer 18 ska vi se vad det står här. A Merry Meeting. Treat your laundry to this Merry Meeting of the Ritual of Gin Scent Booster and Fabric Softener in One. Det här är nog sköljmedel, tror jag. Som ska använda när du tättar. Det har vi nog inte fått heller tidigare, tror jag. Och det här är ju... Jag tror inte att jag har fått det tidigare. Det är 75 ml. Är det. Så ser den ut, den flaskan. Det kan vi bra ha. Man är inte alla som tänker på att Rituals faktiskt säljer även tvättprodukter. Men det gör de i alla fall. 19 har vi här längst ner i vänstra hörnet. Lucka nummer 19 så har vi, ska säga, Christmas Sparkle. This 94% natural origin scrub with ultrafine bamboo particles and Caroline Clay leaves your skin feeling good as new. Ja, men den här skrubben har vi fått förut. Det är från serien The Ritual of Karma. Den är bra, den här. Mild Body Scrub Paste. Det är som en pasta. Och sen när du kommer i kontakt med vatten så blir det som en krämskrubb liksom, för kroppen. 70 ml. Den kommer räcka ett tag, för att skubbar ska man inte göra varje dag, utan det gör man beroende på hudtyp, men 1-3 gånger i veckan beroende på sin hudtyp. Har man en torr hudtyp som jag, då räcker det med att man skrubbar en gång i veckan. Har man mer normal hud, då kanske man kan skrubba 2 gånger i veckan. Och har man mer oljig hud, då kan man skrubba 3 gånger i veckan. Så det är därför jag säger sådär. Okej, okay, lucka nummer 20 har vi längst upp. I lucka nummer 20 så har vi... Den här känner jag igen, för den brukar vi få också. Mary Moisturization. Enriched with the goodness of eucalyptus and argan oil. The ritual of hammam body mousse. Den här har jag inte fått förut, tror jag. It's the perfect way to look in moisture and fragrance after your shower. Jaha, det här är någon form av kroppskräm. Fast i... det är alltså en body lotion mousse. Okej. Okay. Och det är då serien The Ritual of Hammam. En liten flaska. Osäker på om jag har fått den förut eller inte. Men ja. Okej, okay, då har vi 4 luckor kvar. Nummer 21 ska vi ha nu då. Var är den då? 22 ser jag där, 23 och 24 ser jag. Men var är 21? Hallå? Var i nummer 21. Gud, det är så jobbigt ibland när man ska leta efter luckorna. Där! Lucka nummer 21 på här längre ner. Ska se. I lucka nummer 21 så har vi... Det här är någonting nytt, tror jag. Ja, det är ett armband. More than just a bracelet. Co-created with love and dedication by the women of the tiny miracles, this bracelet is a symbol of endless possibilities and hope.
Ja, jag har fått ett armband helt enkelt. Det är också nytt, för det har vi aldrig fått förut. Så. Men ja. Så ser det ut. Det är också nytt. Nummer 22 har vi här längre mer i högra kanten. Och det är det sista adventljuset också. The fourth Sunday. Fragrance your home for Christmas with the sweet and comforting scent of vanilla with base notes of cardamom, rosemary, patchouli and vetiver. Patchouli vet jag inte mer, men rosemary är i alla fall rosmarin och vanilla det är vanilj. Ja. Det är vanilj tycker jag om, dofta och så. Så ser ljuset ut, det är sista ljuset. Ja, doftar ganska gott. Ganska gott. Okej, nu har vi bara två luckor kvar. 23 är precis nedanför. En liten större lucka. Kanske en till kräm kanske. Eller något. Ja. Santa loves a treat. Revel in the nourishing and protecting benefits of the ritual of Jing body cream with jujube and lotus flower. Så det här är alltså en kroppskräm. Vanlig kroppskräm helt enkelt. Serien The Ritual of Jing. Och som sagt, doften är då lotus flower and jujube. 70 ml. Så... Det kommer absolut komma till användning, Kajsa. Speciellt nu när vi börjar gå mot kallare årstider. Och klockan nummer 24, vad får vi på julafton? Men det är bra, de har skippat nagelfil, för det fanns nagelfil i den här förut. Och det är väldigt många som inte riktigt vill ha det, så det är bra att de har skippat det. Jag tror att de har tagit bort den. Så att, man kan ha lyssnat på folks kritik, tror jag. Så det är bra att de faktiskt... Lyssna på vad vi kunde säga. Så, i den sista luckan ska vi se. A Christmas surprise. New. Wash off the day with our limited edition shower foam. Infused with myrrh and amber. Ja, här är en shower gel. Sån här skum duschgelé då. Så det är en andra duschgelé som jag har fått. Det är... Från ett ny doft. Det är Alchemy Collection. Så det är en ny doft som jag aldrig har testat. 50 ml. Så lika stor som den andra shower gel som vi fick. Så det var väl en ganska bra avslut ändå. Tycker jag. Nu ska vi göra en sammanfattning. Så då har jag öppnat alltså. Rituals Classic Lilla Adventskalender 2024. Öppnat. Okej, då går vi igenom allting som vi har fått här. Så nu är det dags för sammanfattning. Vi fick alltså då två stycken shower gel i två olika, liksom, från två olika serier, alltså två olika dofter då. Vi fick en body lotion mousse. Vi fick ett armband. Vi fick en kroppsskrubb. Vi fick en skrubbhandske. Fyra adventljus då, det brukar vi få. Så fyra sådana ljus i olika dofter. Vi fick våtservetter. Det brukar vi få. Vi fick handtvål. Det var en av de nya grejerna. Vi fick en handbalm och det var en annan förpackning. För förut var det i tub så att nu var det en sån här pumpflaska. Så det var nog inte en ny produkt utan mer en ny förpackning tror jag. Mira. Sen fick vi en hair and body mist. Vi fick en shampoo och kroppsbar. Liten sån. Fick sköljmedel. Och sen fick vi två olika, hur ska vi säga, vi fick en till kroppskräm, vanlig kroppskräm,
nattkroppsmask. Då fick vi en annan mask. Den här är nog för ansiktet. Mina svatten. Shampoo och balsam. Det brukar vi få i någon serie. Hårmask. Micellärvatten till ansiktet. För hudvårdsrutinen. Här var den andra shower gelen. Ja. Och en handkräm. Eller det var nog två handkrämer. Ja, två handkrämer fast det är olika förpackningar bara. Så att jag tycker absolut att den är väldigt bra. Den har blivit till och med lite bättre. Men till nästa år så tycker jag de kan skippa de här våtservetterna. Det är min åsikt bara. Och det här armbandet hör inte hemma riktigt i den här adventskalendern riktigt tycker jag. Inte jättesur över den produkten men jag tycker inte den hör hemma riktigt i. I tjejsmycken är ju skönhet också typ men. Ja. I alla fall. Annars är jag ganska nöjd med de flesta produkter i den här adventskalendern. Ljusen kommer jag förmodligen ge bort. Skrubbhandsken kommer jag nog också ge bort. Jag använder inte sånt. Men jag kommer att använda majoriteten av de här produkterna. Så. Jag ska också ge betyg också. Tycker jag att den här är värd pengarna? Ja, det tycker jag absolut. För många av deras dofter är jättetrevliga. Och det finns ganska många människor som gillar doftljus och så. Så att det här är väldigt trevlig. Ja, alla deras adventskalendrar innehåller ju både doftljus och hårprodukter och hudvård då. Så det här är för dem som tycker om doftljus, hårprodukter och hudvårdsprodukter. Inte så mycket, de lägger inte smink i sina adventskalendrar utan det är främst hudvård, hårvård och doftljus liksom. De har smink men de lägger aldrig i det i sina adventskalendrar. Så att jag ger nog ändå den här, med tanke på att den här adventskalendern har ändå förbättrats ganska mycket. Sen 10 år då. Så jag har ändå haft den här adventskalendern i 4 år. Det var bara något år jag inte hade den. Eller om det, var, om det är 5 år idag. Ja, det är något sånt. Så ger jag ändå 4,5 av 5 faktiskt. Så att jag kan absolut rekommendera den här kalendern. Och den passar väl främst till typ barn som är mellan från ungefär 10 år och uppåt. Och de flesta vuxna också. Rituals har också en adventskalender för män också faktiskt. Men jag tror att den bara är 12 dagars tror jag. Så att, men män kan ju absolut använda de här produkterna också. Jag är rätt säker på. Så att så. Man gör ju som man vill. Men jag kan absolut rekommendera den här kalendern. Den är väldigt bra och den är prisvärd. Även fast den är lite dyr. Så då vet ni det, toppbetyg, eller nej inte toppbetyg, 4,5 av 5 så här, just det, nästan toppbetyg. Men i alla fall, om du tyckte om den här kalendern och den här videon så tryck gärna tummen upp, kommentera den snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så att ni inte missar något roligt och intressant. Ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. Fortsätt gärna och håll avstånd eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att tvätta händerna. Får se, kanske lägga upp någon till den skrämmande boxen idag. Om jag inte gör det, annars så syns vi som vanligt i nästa vecka. På tisdag med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar jättemycket. Jag uppskattar all kärlek och allt stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!